Jag gick med i Mersmak redan från allra första början. Det var ganska enkelt. Jag blev kallad till en one-to-one till Maria för att lära känna henne lite bättre. Och där presenterade hon Mersmak och tanken bakom hennes nätverk som hon ville starta upp. Det handlade helt enkelt om varma relationer. Att hjälpa varandra till bättre affärer. Mersmak är ett vasst nätverk som har öppnat många dörrar för mig. Och som egen företagare så var det ett självklart val att gå med. För vi är en stor familj, vi stöttar och hjälper varandra och det leder till business. Vi är helt enkelt en skön familj, känns det som träffas på ett gång om året och har lite sök, lite pitchning och sen så har vi lite föreläsning. Och samt att vi då käkar lite gott ihop. Mellan där så har vi one-to-one eller two-to-two meeting eller i grupp, vad man själv känner för det. Och skapar nya kontakter i nätverket och djupa relationer helt enkelt med varandra i nätverket. Det jag tycker skiljer Mersmak från många andra nätverk är just att vi träffas en gång i månaden i avslappnade former, vi äter en bit mat och framförallt vi skapar relation till varandra. För relationen är vägen till bättre affärer.